Caroline. Ja, hallå, hej, det var Maria Liljeholt det här. Hej. Hej. Hej, hej. Hörru du, jag har fått breven här. Jag har ju varit borta här och där och far. Jag tänkte, nu har jag fått ett brev här att du har ju avslagit det här. Och då undrar jag, vad är det som jag gör för fel? Vad har jag gjort för fel när jag inte platsar in? Ja, har du läst motiveringen? Jag förstår inte motiveringen, för att det känns ju som att man tar ju inte upp mitt problem. Det som är problemet, hur jag varit utsatt. Och jag har ju betalat alla mina pengar som jag har. De har ju tagit till och med mitt arv har jag försökt att lösa. Jag har försökt att betala. De har ju tagit precis allt ifrån mig. Och jag har försökt att betala bort allt jag äger och har. Så jag undrar, vad är det mer jag har gjort fel? Nej, alltså, du har gjort det mesta, men du har inte gjort tillräckligt. Och det är ju ditt hus. Vadå tillräckligt? Vad menar du gjort tillräckligt? Jag har väl gjort allt jag kan. Jag undrar vad det är mer som jag ska göra. Vad är det med huset? Om du läser i motiveringen i ditt brev som du har fått. Prata klartext nu. Säg rakt ut vad det är jag har gjort för fel. Jag kan inte läsa det här. Det är så mycket text. Det är så mycket siffror och grejer här. Så jag vet inte. Berätta exakt vad du vill. Ja, okej. Okay. Så här är det. Om du anser att mitt krav, alltså beslut är felaktigt, så har du rätt att överklaga det. Men det är ju så här, precis som jag diskuterade med dig på telefon tidigare, så är det så att du har ett övervärde på din bostad som du kan betala en del av skulderna. Jag förstår fullständigt vad du menar med att du bor så pass billigt och så vidare. Men de riktlinjerna går inte vi på själva skuldsaneringen. Vi har andra regler där. Och eftersom du då inte, eftersom du har ett övervärde på din bostad och du har inte velat sålt den, så har du inte gjort tillräcklig ansträngning. Jag har väl ansträngt mig jättemycket. Jag har gett bort allt jag äger och har. Arbet från mamma. Jag har ingenting kvar. Det enda jag har är att jag kan ha tak över huvudet och få bo. Det är det enda jag har. Ja. Ja. Och det ska jag inte få ha då. Jag ska inte få ha något tak över huvudet. Jag ska inte få bo. Jo, men man behöver göra en ansträngning för att ta kontakt med mäklare för att se om det kan säljas hos en mäklare. För att när man säljer ett hus eller lägger ut det på exekutiv auktion hos Kronofogden, så är inte det lika attraktivt. Nej, men jag vill inte sälja mitt hus. Det är inte jag som säljer huset. Nej. Det är inte jag. Och då är det som sätter käppar i hjulet, och då är det, och då är det så här att det är inte jag som har ställt till det för mig. Jag har inte själv ställt mig i den här situationen. Jag har skött mig hela mitt liv. Jag har jobbat sedan jag var 13 år. Jag har alltid haft sommarjobb. Jag har haft jobb hela mitt liv. Och sen så har jag, sen är jag nu pensionär. Och då så blir jag utsatt för det här på grund av att myndigheterna inte tar sitt ansvar och skyddar folket. Det är myndigheterna som inte har skyddat sitt folk och bankerna. Jag tycker ni ska ta ett snack med de här bankerna. Och ja, men vet du, det här är jätteallvarligt, för jag är inte ensam om det här, som jag förstår. Man vill sätta åt pensionärer. Man vill komma åt och ha dem på gatan. Nej, och man vill att de ska komma bort från marknaden. Så jag tänker så här. Är det kul att skicka ut sådana här brev till pensionärer? Att man avslår dem hela tiden. Och kriminella människor, kriminella nätverk, de får alltid igenom. De vinner i domstolar, de vinner överallt på grund av att de är så korrupta, de sitter på olika stolar. Så jag tänker att jag tänker inte sälja något hus. Det är inte jag som vill sälja något hus. Varför ska jag då tvingas göra det? Jag vill bo i mitt hus. Jag är väl värd att få bo i ett hus som jag har försökt att, jag har försökt att rätta mig till alla regler och allting som finns och betalt mina skatter. Jag har jobbat så mycket gratis dessutom till myndigheter, till vårt land, för att hjälpa landet på alla sätt och vis. Och det har inget värde. Nej, så här är det. Det är inte jag som sätter de här reglerna, utan jag går enligt myndighetens regler på vad som vi ska avslå på. Och är det så att du anser att det här är felaktigt, så har du rätt att överklaga beslutet. Och då behöver du göra det inom 3 veckor. Men som sagt, vi kommer inte längre i den här diskussionen. Jag förstår att du är jätteupprörd. Och jag hade jättegärna, om jag hade haft den möjligheten, att kunna få inleda dig. Men jag går på riktlinjer inom myndigheten. Sen undrar jag, jag undrar en sak till här. Det står så att du lider av psykisk ohälsa. Vad är det för ohälsa jag lider av? Ja, du skrev ju att du lider av psykisk. Du sa ju själv under samtalet att du hade psykisk ohälsa. Jag mår dåligt av myndigheternas trakassering av folket och oss pensionärer. Det mår jag väldigt dåligt av.
Men det betyder inte att du har en psykisk ohälsa. Jag mår dåligt av det här. Av att man blir trakasserad av myndigheten. Man har skött sig hela livet. Och så ska man bli behandlad på det här viset. Och kriminella människor, kriminella gäng. Sådana penningtvättare. Alla de klarar sig hela tiden. På våran bekostnad. På våra äldre personers bekostnad. Så klarar de sig igenom. Och så vet jag att det finns unga människor som får skuldsanering på skuldsanering. På grund av att de överhandlar och de grejar och sms-lån. De gör alla möjliga saker som de själva ställer till. Jag har inte ställt till det här själv. Jag har blivit utsatt. Jag är en utsatt, jag är ett offer för de här kriminella gängen. På grund av att staten inte har tillräckligt med kontrollsystem på de kriminella. Jag tror bankerna är med i det här. Det verkar som de ingår i det här. Att lura människor eftersom de inte gör någonting för att stoppa det här. Och likadant myndigheter som Kronofogden du sitter på. De gör ju heller ingenting för att hjälpa folket. Man vill bara skinna folket och ställa till det för gamla människor så att de ska dö så fort som möjligt. Jag tänker inte gå vidare i diskussionen. Men det jag menar är att du har rätt att ansöka igen. Och jag tycker att du, jag hör vad du säger. Men jag säger så här, det där det står lider av psykisk ohälsa, det måste du skriva exakt vad det handlar om. Det är inte psykisk ohälsa, det betyder, då kan man ju tolka det som att jag är helt borta i huvudet så de kan bara komma och tvångsta mig här till alla sätt och vis. Och säger, nej jag har inte, jag vill att du ska... Ja, men jag vill att du skriver det. Jag har ett nytt papper på det här. Och sen vill jag att du skriver. Det går. Du har ju... överklaga det beslutet. Som sagt, jag handlägger inte ditt ärende längre. Utan nej. Det är avslutat. Så är det så att du har avslaget, då får du ett överklagande och ett mejl. Du har ju skrivit fel. Du har skrivit, det är inte psykiskt. Det handlar om att jag är trakasserad av... Ja, men jag överklagar till dig nu. Att du har skrivit... Jag tar inte mig an ditt ärende längre. Alltså det... Det är så här... Vet du vad? Är det så att du vill överklaga så gör du det. Det här är ju väldigt enkelt. Det är väldigt enkelt för ni som sitter på myndigheterna här. Ni har inget tjänstemannansvar. Ni har inget ansvar för vad ni gör. Ni skriver en rad här som kan vara jättenegativt för mig ytterligare då. Och sen så tar ni inget ansvar. Du säger bara att du avslutar ärendet. Och ingenting mer händer. Är det okej tycker du? Är det okej att man gör så här? Man skriver någonting och jag motsätter mig just din tolkning när du skriver psykisk ohälsa. Jag har haft en diskussion på telefon. Jag har ställt dig frågor och det är liksom just om man har en psykisk ohälsa och du har svarat ja på den. Ja, men jag har klickat in det. Och då är det i så fall att det har blivit ett missförstånd vad du anser vad psykisk ohälsa är. Men som sagt, jag kan inte göra någonting i det här fallet. Utan för att ärendet är avslutat här. Så det du får göra är att du får överklaga det. Jag kan inte gå in och ändra någonting i beslut. Om du skriver fel och har missuppfattat och inte hört vad jag har sagt. Och så ska du inte ta ansvar för det då. Att du har själv skrivit fel här i ett papper som förföljer mig. Du har rätt att överklaga. Jag kommer inte gå vidare i den här diskussionen nu. Men jag överklagar ju till... Nej, jag överklagar ju till dig nu. Att du har ju missat. Det är du som står... Jag överklagar inte till mig, utan du får överklaga beslutet. Och det står klart och tydligt i beslutet hur du går tillväga. Du kan mejla in din skrivelse till oss. Det går jättebra. Eller så skickar du den per post. Så läs igenom ditt beslut noggrant. Då kan du skicka in din överklagan. Det enda jag ser här nu är att du har skrivit lider av psykisk ohälsa. Och det kan tolkas hur som helst. Och det vill jag absolut ta bort. För det är felaktigt. Jag lider av ohälsa på så sätt att myndigheterna trakasserar människor och äldre människor. Och trots att de är offer har varit utsatta för alla de här sakerna så ska man ändå sätta strypkoppel på gamla människor på alla sätt och vis. Man vill ha bort dem från jordens yta, det handlar om. Ja, vi kommer inte längre. Du får ta hand om dig och så får du överklaga dig. Och du får ju fortsätta då backa upp de här kriminella gängen och alla de här kriminella människorna. Så går det till när myndigheterna sätter strypkoppel på gamla människor, på äldre personer. Och bankerna är involverade i det här också. Så att det här är ju hur det går till när man har, det finns inget tjänstemannansvar. Man skriver vad som helst, tolkar vad som helst, precis som poliserna gjorde i Västerås. Och kan ljuga och så kommer de undan med att de säger att det bara är avslutat kapitel. Så det här är Sverige idag. Färska nyheter, Sverige idag av idag.